Hejsan, jag tänkte presentera vår senaste nyhet från Österlen Inredning. Simris bäddfåtölj kommer även som soffa i olika storlekar. Så att det är en riktigt bra soffa. Och i detta fallet så har vi faktiskt en stoppning helt naturlig av naturlatex. Så att all stoppning i kuddar och dynor och allt vad det är i soffan är alltså gjord i naturmaterial. Så att den är gjord i detta fallet i naturlatex. Och den har en riktigt bra bäddinsats från italienska Lampolet. Så när du fäller ut den så följer kuddar och allting med på detta viset. Så, och den har en riktigt rejäl botten som tål att sovas på varje natt.